var har du frugan då? Ja, kommer inte hon också? Jo. Eller det här är Sven, min man. Vi trodde att det var en valfamilj som hade flyttat in. Ja, men det är vi också. Ja, så vi ska adoptera. Jaså. Det har visat sig att det inte finns något givarland. Det finns inga länder som släpper iväg sina barn till homosexuella nivåer. Ja, men svenska barn går ju också. Det är också bra barn. Patrik, 1,5. Vadå 1,5? 1,5 säger man ju. Patrik har en trasslig bakgrund och är i stort behov av stabilitet, kärlek och omvårdnad. Patrik Eriksson, 15 år. Kriminellt förflutet, grov misshandel. Vi har ju fått fel Patrik.